Det är ju trots allt VM i snöslungan. Det är det absolut. Vilket år var det du kommenterade första gången? Var det, det var 1987 tror jag faktiskt. Ja, det är bra. Det är 35 år sedan nu. Har du något fint minne att dela med dig från när du har tävlat själv? Nej, men däremot så vet jag att snöslungan... Det är ett jädra ljud alltså. Det är underbart. Fyra starka maskiner som kommer att göra sitt här. Och vi ska göra en nedräkning så att ni inte tjuvstartar någon av er. Nu börjar snön att spruta här. Från 10 va? Ja. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nu kör vi! Det är mindre snöstorm här. Det går lite sent här i början och kanske inte på själva galen. Ja, vi ser redan här lite olika lutningar på de tävlande va? Och det är fint att se att det liksom redan nu har utkristalliserat lite olika stilar va. Och vi ser ju här Jörgen på längst till nummer 4 här va, längst till höger. Han för ju tankarna till förgrundsfiguren i snöslingersangen, så som till exempel sovjetiska Svetlana Mirsic som utvecklar sin egen teknik. Han revolutionerade just den snöslingergrenen. Jajamän. Jag kan säga att det är en bana på 25,36 meter här, så det är ingen liten bana som ska ta sig igenom. Och det är ju standarden för VM. Så att det är ju helt enligt världsmästerskapsreglerna. Ja, de börjar arbeta sig in halvvägs så här dags. Det är otroligt, man ser ju redan gräsmattan här i spåren efter snöslungan. Ja, man får lite sommarkänsla, eller hur Jimmy? Jädra tryck på maskinerna. Ja, Dennis Åberg tycker jag har en ledning och den ser rätt så bra ut. Det är nästan en meter här. Det börjar närma sig 2 meter till och med. Ja, och Lundströms jobbar på bra också på en andra placering just nu. De har inte den här juckande rörelsen som man har sett. Nej, den har man ju sett. Jag kommer ihåg Rainer Timander körde en jäkla juck här för en 4-5 år sedan. Men den krävs inte riktigt idag. Det är lite andra snökvaliteter. Ja, vi ser Dennis Åberg börjar närma sig slutet. Ja, han har fin hand med maskinen. Det är ett starkt fotarbete. Han riktar ju också snöslungesprutet åt olika håll. Undrar om det tillhör taktiken eller om det bara är för att stila. Ja, det är intressant att se vilka beslut man fattar. Men. Ja, nu börjar det närma sig. Kan vi få lite hurra rop och lite heja heja? Kom igen nu! Ja, men Vettainen tar sig också fram här med... Ja, inte stora steg, men det är i alla fall steg. Ja, det är fint. Vi har fortfarande samma andra placering. Man ska jobba sig rakt igenom snön och landa där på stigen, va? Sen är man klar. Är min napp igenom? Inte riktigt ännu, men det är... Nu handlar det om... Det är nästan! Och där tycker jag mig säga att vi har brutit oss igenom alldeles varma applåd till världsmästaren i snöslunga. Dennis Åberg från Mina. Nu. I snöslungerace, Kiruna snöfestival 2023. Till del Dennis Åberg, en varm applåd. Och han lyfter pokalen, det är härligt att se. Ba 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 ba.